Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Du läser en artikel om Sverige i en utländsk tidning och reagerar direkt. Varför är vi svenskar så besatta av hur andra länder ser på oss? Det här är Siktpodd. Hej Klara Poppen-Otor. Du är journalist. Du har skrivit en text i vår bokserie Sikt om den så kallade Sverigebilden. Det är ett roligt ämne. Det ska bli jättekul att prata om det. Vad är Sverigebilden? Kan du ge en exempel till att börja med på Sverigebilder? Ja, alltså vi har ju en myndighet som jobbar med att framkalla dem eller åtminstone försöka samla in dem som finns i världen. Och de är lite vaga skulle man kunna säga. Att det är att folk har överlag en positiv bild av Sverige men de har inte heller koll på Sverige. Och det går inte riktigt ihop. Men jag tror att den interna Sverigebilden, Sverige-selfien om man vill vara sån, är att vi är ett ödmjukt folk som följer jantelagen. Som blir propra och regelföljande och lite kanske timida. Men också bäst och överlägsna. Det är lite av varje, va? Ja, precis. Det är ett riktigt arbete att få ihop dem, men man ska lyckas. Det är otroligt. Du inleder din text i Sikt med en jämförelse med Belgien. Kan du berätta om den här idén? Jo, jag har ägnat en allt för stor del av mitt liv åt att vara i Belgien. Och den här texten börjar då på flygplatsen i Bryssel, på Zaventem, där jag såg en annons för något liksom logistikaktigt. Jag vet inte vad de håller på med. Jo, en bank var det. Logistik. Det var en annons för en bank där det stod "Being modest is typically Belgian". Och så tänkte jag, nämen, det är typically Swedish också. Att vara ödmjuk är typiskt belgiskt. Ja, det hävdar de. Och sen fastnade jag liksom på de språkpolisiära frågorna. Ja. Är det typiskt belgiskt eller är det oftast belgiskt att vara ödmjuk? Ja. Sen ägnade jag hela den flygresan därifrån på att tänka på det här. Och så fastnade jag och tänkte på Sverigebilden. Man tänkte på alla samtal man har hamnat på i sitt liv. När man efter ett tag sitter och resonerar. Men är det inte så typiskt att vi svenskar gör det här? Och, men jag är lite osvensk av mig. Och i alla de samtalen har jag i mitt liv... Jag har aldrig gjort det för att jag tycker det är otrevligt. Men jag kommer göra det nu. Det finns en impuls i mig att säga det är ingen annan som bryr sig. Nej, det är ingen som bryr sig om Sverige utanför Sverige. Nej. Eller om bilden av Sverige. Betyder det här att det inte finns någon Belgien-bild så som det finns en Sverige-bild? Låt mig svara din fråga med en motfråga. Vad är din bild av Belgien? Ja, jag vet inte. Men det är rätt mycket Bryssel. Men jag har ju också kompisar som bor där så jag vill kanske fler. Konflikt. Ja. Men exakt. Och Belgien är ju på något sätt ett tacksamt exempel att jämföra med. För att de har en ungefär lika stor befolkning. 10-11 miljoner någonstans. Västeuropeiskt land. Men vi tänker inte på dem så ofta. Nej. Men är det så att det speglar tillbaka på oss? Det är ingen som... Vi tänker inte så mycket på Belgien och resten av världen tänker inte så mycket på Sverige. Är det slutsatsen du drog? Ja, det är ju svårmätt det där. Det ska jag medge. Men det är ju rätt starkt, hur känns det att säga det? Ingen bryr sig om Sverige eller bilden av Sverige. Kanske bryr sig om Sverige, men bryr sig inte om bilden av Sverige. Nej, exakt. Nej, jag har ju varit lite raljant kanske. Men det var meningen men min avsikt är att folk ska tänka efter en stund. Kanske bli lite ödmjukare på riktigt inför att
andra kanske inte tänker så mycket på vad som är svenskt. Eller formar sin uppfattning av en människa efter att jaha, du är svensk, då måste du vara si och sån. Att förhoppningsvis utgår de från vem man är som individ istället. Hur är det med de andra då? Och vi dröjer oss kvar kring grannar, andra. Norgebilden. Finns den? Ja, alltså om man kollar på bara hur man kan liksom... Om man tänker på hur man formulerar det ordet, Sverigebilden, bilden av Sverige. För jag har försökt hitta nu när jag har skrivit den här texten om det finns andra länder som har ord för liksom motsvarande fenomen. Ja, i deras språk. Precis. Så att finnarna har Suomikuva med reservation för uttal. Ja. Norge har Norges bildet och du kan gissa vilka som har Danmarks bildet. Så de har sin. Precis, och det kan ju bero på att vi liksom delar en gen eller en impuls att förstå hur vi blir uppfattade. Det kan också bero på rent lingvistiska skäl att vi har möjligheten att formulera sådana ord lättare än andra språk som bygger upp ord på andra sätt. Att på andra språk kanske man hade formulerat samma tanke eller idé men med flera ord. Tyskland då? Das Deutschlandbilde, eller vad det nu heter. Jag minns inte om det är der och der die eller någon av dem. Men de har en. Ja. De har ett ord för det i alla fall. Och från deras håll kan man ju förstå, med tanke på deras historia, att man gärna ville förbättra Das Deutschlandbilde. De får kämpa med bilden. Exakt, och där kan det finnas liksom rimligare skäl kanske än vad det gör för oss här uppe i norr att kolla på vad folk tycker om Tyskland. Vi verkar ju... Då, har jag rätt då? Du tesdriver det här. Du påstår att vi är lite besatta av bilden som de har av oss. Exakt. Om de har någon bild överhuvudtaget. Varför bryr vi oss så mycket om bilden av Sverige och svenskarna? Hur den då projiceras utomlands? För några få enstaka så tycker jag att det är helt rimligt att bry sig om vad andra tycker om Sverige. För ett exportland som Sverige är det såklart avgörande att folk har en bra bild av Sverige. Om de ska köpa in olika produkter som tillverkas i Sverige kan ju det vara jättepositivt även för oss två att Sverige är uppskattat för att det gör att våra pensioner kanske blir bättre eller liksom aktieinvesteringar går bättre. Men att det kommer ner på den nivån av att det här är liksom ett samtal som sker kring ett middagsbord. Mm. Det här är ren anekdotisk bevisföring. Men jag vet att du också har varit med om sådana. Jag älskar samtal. Anekdotisk bevis. Jag med. Att min gissning, den är svår att belägga åt något håll, är att man i mycket högre utsträckning sitter i Sverige och diskuterar hur svensken är och hur andra ser på svensken än kring middagsborden i Frankrike sitter de inte och säger I wonder what people... Jag vet inte varför de skulle säga det på engelska. I wonder what people think about France. För att de tycker att det är så självklart. Mm. Självklart har man en bild av Frankrike. Ja. Det kan ju vara som så här, det kan vara lite olika identifikation sådär, olika herrefolk. Du är ju svensk-amerikan. Mm. Här kommer vi in på något intressant. Förhåller du dig till det här med USA-bilden och Sverige-bilden och hur har det påverkat hur du tänker på de här sakerna? Jag tror absolut att det har påverkat. Alltså om man kollar på de orden som finns för att förklara det här på en större skala pratar man om soft power, om mjukmakt och om nationella varumärken. Och där görs det index årligen där USA även i år kom ut på topp. Världens starkaste varumärke, trots allt. Nation, som nation. Ja. Och det hade man dels kunnat gissa sig till kanske. Men det visar dels hur liksom orubbligt det nationella varumärket är. Och det kanske visar på att jag är kaxig åt den halvan av mig. Tycker att svenskarna inte har något att komma med. Men min upplevelse från USA framförallt är att man inte ägnar så mycket tid på... Visst är man liksom patriotisk på andra sätt och flaggan vajar överallt. Men man är mindre minutiös i vad som är liksom amerikanska personlighetsdrag eller egenskaper för att det finns en större bredd i hur man kan vara amerikan.
än vad det gör i Sverige i hur man kan vara svensk. Du talar om det inledningsvis, vi har till och med en organisation, en myndighet som jobbar med Sverigebilden och ska påverka Sverigebilden utomlands för att det ska stimulera investeringar, relationer och så vidare. Är det för att vi är så små? Är det för att det är så litet land? Vi är så beroende av det? Eller varför skulle vi vara så besatta av vad andra tycker om oss? Alltså jag tror att en del av det är att det är i någon mån en rimlig ekonomisk investering. Sen, vad ska man säga? Jag gick loss lite på Svenska institutet ur mitt kapitel för att jag hade inte satt mig in i deras verksamhet så mycket tidigare. Och, hur då? Ja, men jag blev galen. De fick ett ökat anslag från regeringen för några år sedan för Svenska institutet. Ja. Berätta lite grann för de som inte vet. Vad gör de? De grundades precis efter andra världskriget när hela världskartan liksom ritades om. Sverige hade varit neutralt och man behövde kolla hur det gick för Sverige. Hur Sverige kunde stå sig i den nya världen. De ligger under Utrikesdepartementet. Med tiden har deras uppdrag kommit att bli ännu mer inriktat på just att framkalla Sverigebilden, kolla hur den mår i världen. Så att de släpper en rapport om året om Sverigebilden. Det kom en pinfärsk häromdagen. Där de kom fram till att i Brasilien till exempel är man positivast till Sverige, men man vet inte vad de håller på med. Okej. Det är rafflande insikter. Verkligen. Du driver lite med det här. Du tycker inte riktigt om det här. Du tycker det är löjligt, va? Jag tycker det är lite löjligt. Ja. Jag tycker det är jag kan förstå dem. Å ena sidan, absolut, är det viktigt för svenska företag, för svensk industri att veta det här. Men att man inte har en väldigt tydlig bild av Sverige i Brasilien eller i Saudiarabien, det känner åtminstone jag att jag visste det även innan jag hade läst den här rapporten. Jag bara hade en känsla för det. Ja. Det är liksom lite floskligt och LinkedIn-tungt och jag kände inte riktigt att jag har lärt mig så mycket av de här rapporterna. Sen vore det såklart intressant om de kunde komma fram till att det finns en stor förändring. Sverigebilden har försämrats och det finns ju saker som LVU-kampanjen som pågick för några år sedan och koranbränningarna kan man mena hade en viss negativ effekt beroende på hur man mäter. Men utslaget liksom över en längre tidsperiod eller liksom i ett större perspektiv verkar inte heller de sakerna ha påverkat. Är det inte värt för oss att skydda bilden lite grann? Och vi tycker väl inte alltid att den är schysst om till exempel en amerikansk president säger last night in Sweden och så är det kan vara något hemskt brott, det kan vara något som stämmer, något som inte stämmer och så tror vi i alla fall. Känslan är att det sprids negativa, tråkiga grejer om oss. Det stämmer inte, det är bara en liten grej. Koranbränningen, det är en snubbe eller två som retar upp en hel värld på lite olika sätt. Vi vill ju inte att den bilden ska spridas. Så behöver man inte ha någon motverkan, motgift mot det. Ja, det är Svenska institut. Exakt, Svenska institutet eller i vissa fall liksom det civila försvaret eller liksom att motarbeta desinformation är ett hederligt och respektabelt uppdrag. Ja. Men om man pratar om Last Night in Sweden till exempel, eller Viktor Orbán gjorde i höstas inför valrörelsen började han kritisera Sverige. Jag tror inte att Donald Trump och Viktor Orbán gör det här för att sänka Sverigebilden. De har aldrig hört talas om det och tänker inte på det. Jag tror inte heller att ungrarna eller amerikanerna minns de här citaten särskilt. För att de har liksom bara varit argument i ett nationalistiskt liksom. Så det har inte så mycket med oss att göra, menar. Nej, men precis. Det hade nästan kunnat vara vilket land som helst. Är vi överkänsliga också då för bilden av oss? Det är viktigt för oss naturligtvis. Men är det en del av vår överkänslighet eller känslighet att det är väldigt viktigt för oss hur vi uppfattas? Ja, men det jag tror är det anmärkningsvärda är att en del av svenskens bild av sig själv jag vet inte hur man ska formulera det.
Eller det har jag gjort där, men jag har glömt vad jag sa. Men jag tror att hela diskussionen om Sverigebilden, om hur Sverige och i förlängningen svensken uppfattas, blir som ett kryphål i jantelagen av att egentligen vill jag veta hur jag personligen uppfattas, men det kan jag inte fråga någon om och det kommer ingen säga till mig, så därför kommer jag lyssna på hur Sverige uppfattas och tänka att så här kommer alla tolka mig personligen. Men jag skulle inte vilja verka självupptagen eller något sånt, för att det vore ju osvenskt. Kallar du kryphål i... Ett kryphål i jantelagen. Aha. Och jantelagen i sig är ju också, alltså, eller det finns väl olika tolkningar och olika paragrafer i den lagen, så att säga. Men den grundpremissen av att jag ska välja att vara ödmjuk och liksom inte vara skrytsam, förutsätter ju att man ändå har någonting att skryta om. Att man har någonting som man är lite stolt över. Som man väljer bort att prata om. Vilket gör att man ändå har kommit till den insikten att jag är ganska nöjd, det är ganska bra. Men jag ska få bli ännu bättre för att jag ska bara inte prata om det. Så tror jag att det tar sig uttryck mer på ett privat plan. Så det är kombinationen lite grann, och att vi vill gärna bli uppskattade för vilka vi är nere på individnivå, men vi tycker heller att det låter bra att säga att ni i Sverige är så generösa och så fina och, Exakt. och vänliga. Och... det var ju spännande. Svenska institutet grundades, som du sa, efter kriget. Vad skulle du ändå säga deras största seger, eller vad någonting gör de ju? Ja, uppenbarligen går det ju bra. Och det är väldigt svårt att avgöra vad som är deras insats och deras förtjänst. Det är svårt att men det är svårt att avgöra vad som är Svenska institutets förtjänst och vad som är andra svenskars förtjänst utan någon koppling till Svenska institutet. Men visst verkar det stämma när man ser på de här mätningarna, om man nu väljer att ta dem på allvar, att Sverige har en stark mjuk makt, ett bra nationellt varumärke. Det går bra för Sverige som innovationsland. Vi har jättemånga enhörningar när det kommer till startups och liksom, i de kretsarna tror jag absolut att Sverige har ett gott anseende och att det föder liksom mer framgångar. Men hur mycket av det som är Svenska institutets förtjänst tror inte jag är jättemycket. Nej. Vad finns det för milstolpar i Sverigebilden? Historien? Alltså det man har kunnat komma fram till hittills är att en bild av ett land, om man pratar om det nationella varumärket, är ganska svårt att påverka. Det finns extremfall. Jag kan tänka mig att bilden av Syrien har påverkats väldigt mycket de senaste 15 åren. Eller av Ungern, eller vad det nu kan vara. Men det finns en brittisk forskare som lite motvilligt blev liksom det nationella varumärkets fader. En statsvetare som heter Simon Anholt, som intervjuades i Dagens Nyheter förra året och sa att det är svårt att liksom rucka på det här, att Sverige hade behövt vara ett fascistiskt land i 10 år för att bilden hade förändrats. Med det sagt att det tar tid att skapa en positiv bild, men det skulle betyda att det tar också tid att skapa en negativ bild. Exakt. Om någonting händer, låt säga att det sker väldigt mycket skjutningar, alltså en kriminalitet som ju jämförs med andra länder och grannländer sticker ut på ett mycket negativt sätt. Då skulle det, hans tes skulle vara att det tar tid innan hela bilden av Sverige som det här toppenstället, om det nu är en bild, förändras. Är det så? Ja, men precis. En bild av Sverige har framkallats på tiden man framkallade bilder, och sådana bilder är svåra att redigera. Det finns absolut en mer lättpåverkad Sverigebild, tror jag, i de senaste valrörelserna. I Danmark och i Norge har vi sett att typ Sylvie Listhaug från Fremskrittspartiet i Norge pratade mycket om att vi vill inte ha det som i Rinkeby eller vad det nu kan vara.
Och det verkade norskarna förstå. Liksom. Men ju längre bort från Sverige man kommer och ju mindre gemensamt man har med Sverige, tror jag, desto mindre lättpåverkad är Sverigebilden. Jag tänker på en sak som flera av oss pratar om och som man reagerar på när man landar på flygplatsen utanför Stockholm, Arlanda. Där är ju en ankomsthall där man väntar på bagaget, så är det är svartvita bilder på många kändisar. Men det är allt från idrottsstjärnor, artister, skådespelare, alltså, forskare, folk som författare, folk som har gjort någonting fint för Sverige. Exakt. För Sverigebilden. Men jag har hört flera, och kanske jag också ibland tycker att det är lite pinsamt, inte det lite konstigt eller fint. Och där har du också våndats, eller? Om man ska vara helt ärlig, senast igår sa jag ungefär exakt det där framför Welcome to my hometown-skyltarna på Arlanda efter ytterligare ett besök på Bryssel, flygplatsen Zaventem. Den är ju tänkt att vara just specifikt Stockholmspatriotisk också. Och det är många där som man aldrig har talas om. Och jag förstår att det är poängen att visa på bredden av Sverige. Och jag tycker det kan vara en rolig touch. Men jag vet inte hur effektivt det är i att jag skulle tro att de flesta som ändå landar på Arlanda och går igenom för att hämta sitt bagage har en bild av Sverige redan i och med att man bokat en flygresa dit. Så jag vet inte om det gör så mycket skillnad. För att återkomma till en fråga om de viktiga nedslagen i Sverigebilden. Ja, just det. Som jag tar om det. ihåg. Milstolpar för Sverigebilden. Vilka är de? Jo. Sverigebilden är inte orubblig, men svårrubblig, om det nu är ett ord. Det som har format den, framförallt tror jag, är välfärdsstaten. Vi pratade precis om Last Night in Sweden, om Donald Trumps och andra liksom, samtida ledares uttalanden när man nämner Sverige som ett slagträ i debatten nästan. Men om man går tillbaka till 50-talet och Dwight D. Eisenhowers kampanj, sa även han som motargument till att införa en välfärdsstat i USA, sa han det gör de ju i Sverige, och där har de världens högsta självmordsstatistik, världens liksom högsta andel av befolkningen som begår självmord. Så då kan vi inte ha det. Det var en del av Sverigebilden. Exakt. Och jag tror att i det medieklimatet också, där det var lättare att nå ut, där det var några få människor som fick sätta bilden, var det lättare att påverka. Och det har satt sig, tror jag, till viss del. Men oavsett, ryktet av välfärdsstaten och den starka demokratin sitter starkt. Det kan Svenska institutet skriva under på. Ja. Samtidigt som vissa rapporter som kommit nu, det kom en från Civil Rights Defenders och några fler som också heter saker i förra veckan, som säger att Sverige går egentligen bakåt i den demokratiska utvecklingen nu. Men det kommer inte påverka Sverigebilden på ett bra tag om vi inte åker långt bakåt, tror jag. Men så att de viktiga neddragen hände för länge sedan, tror jag. Det var Eisenhower, det var Palme, det var en lång välfärdsstatsutveckling, det var ABBA. Nu är det kanske Sara Larsson, men om hon får några år till på sig. Men det är svårt att säga att det är enskilda händelser och milstolpar på det sättet. Du är skeptisk i tanken på att man kan varumärkesbygga. Jag tror att man kan försöka. Vad är det som har gjort att USA ändå har lyckats då? Och trots kan vi säga, en ganska polariserad, splittrad bild av Amerika och amerikanerna, så hamnar de i topp då kring varumärket. Precis. The American Dream. Fortsätter den liksom lysa? Ja, men även det kan man väl i någon mån härleda till Dwight Eisenhower och liksom 50-talets USA och efterkrigstiden och längre bak i historien, saker som sitter fast. Men mycket av det, för att citera en annan amerikansk president, it's the economy, stupid.
Inte du personligen. Nej, det här var Bill Clinton som sa. Och det var inte riktat mot dig. Men om man kollar på många av de här mätningarna av mjukmakt, av nationella varumärken och deras byggande och kollar på dem korrelerade med BNP per capita, så inser man efter ett tag att alla de här mjuka maktmätningarna hade nästan lika gärna kunnat vara BNP per capita. Och där hamnar ju USA också i topp. Så jag tror att det är en del av det starka amerikanska varumärket, det är pengarna helt enkelt. Så att det finns pengar, och det finns gott om pengar, att det finns möjlighet att göra pengar om man har rätt förutsättningar, tur och jobbar hårt. Så det skulle hänga ihop med. Jag tror att den av att här går det att lyckas. Det hjälper ett bra ställe. Det hjälper ju att ha pengar. Jag tror att amerikanerna inte tänkte när de byggde Hollywood och liksom fick den stora kulturella makten att det här gör vi för att stärka det amerikanska varumärket, utan det råkade bli så också som en effekt av det. Men när kan man prata om att de själva var patrioter eller att de hade andra skäl till att det här var någonting de ville lägga pengarna på. Men som av en händelse, av en slump, lyckades de väldigt bra med att nå ut kulturellt, ekonomiskt. Sen har andra länder, men särskilt Kina nu i närtid, och Ryssland till viss del, och om man kollar i Mellanöstern och liksom Gulfstaterna, noterat att det här verkar ha funkat för dem. Och de har försökt lista ut hur man kopierar det här. Och då tror jag att det här konceptet av att bygga ett nationellt varumärke har kommit upp mer och mer. Jag är så gammal så att jag kommer ihåg när någonting som var osvenskt var någonting, det var positivt laddat. Just det. Inte om du kände till det. Det är osvenskt att på en vardag till exempel sätta sig för utservering och ta en öl. Ja, exakt. Det är osvenskt att parkera dubbelt för att man ska gå in och göra ett ärende. Det är något skönt. Det var något bra. Det är något lyxigt och lite liksom frosseriaktigt. Eller? Det var någonting att jag tror att det skulle vara bilden att vi är tråkiga, stela, följer regler, har en social kontroll som hämmar oss eller dämpar oss. Ofta man kommer utomlands eller man ser hur de gör någon annanstans och njuter dem och parkerar lite snett, och det är inte hela världen. Men upplevde du då att man liksom hyllades för ett osvenskt beteende? Att man fick det där gjorde du bra? Jag har för mig att man kände sig rätt skön då. Ja. Nej, jag begår ju osvenska beteenden hela tiden. Vilka då? Dubbelparkera får jag inte göra för att jag inte kör kort. Men det var oamerikanskt. Men drick på en uteservering till exempel. Eller ja. Jag tror ju inte riktigt på det här med att saker är svenska och osvenska. Så jag vet inte vad jag menade. Men absolut, jag tror att det finns ju det behöver inte nödvändigtvis vara negativt att någonting är osvenskt, men att överhuvudtaget ha den bilden av att någonting är svenskt och osvenskt är svenskt. Och det förstärker ju... Okay. Ja. Om man kollar ur ett liksom integrationsperspektiv, där vet jag inte hur det ligger till, men om man pratar i tid och otid om att det här är svenskt och det här är inte svenskt, att man har en så väldigt snäv bild, tror jag inte att det hjälper någon egentligen. Att alla som använder det här begreppet verkar ju vara lite missnöjda med att det finns en så begränsad bild av vad svenskhet kan innebära. Jag misstänker att, och jag tänker mig historiskt har vi rört oss långt från de här, det är skönt att vara lite osvensk, alltså att kunna dricka ett glas rosé när man egentligen inte får, fast det är ingen fara. Just det. Eller den diskussionen som pågår nu. I så fall vad som skulle vara svenskt och vad som skulle vara rätt eller fel. Det är kanske någonting annat. Men hur hamnar du som svensk-amerikan? Hamnar du aldrig i ett läge där du känner att du vill försvara Sverigebilden? Jo, absolut. Absolut. Säger det inte alls, det är fel bild. Alltså, vad är det för situationer i så fall? Ja, men det beror på. Alltså, man har träffat... Och det här kanske är mer ett tecken på USA och att vår USA-bild är fel än att Sverige-bilden är fel. Men i USA kan man träffa någon och säga I'm from Sweden. Oh yeah, you have the chocolate. Och så blir jag så himla nöjd och så äntligen går det bra för Marabou. Ja, det var skönt att du äntligen har fått ett genomslag. Klar, det är kanon. Visst.
Och sen tänker jag en sekund till och är så like Toblerone. Okej. Och sen säger jag att de har bandat ihop det med Schweiz. Switzerland och Sweden. Men där måste man ju göra en liksom folkbildande insats. Att det är inte bara för att stärka det svenska varumärket, utan för att man vill att folk ska förstå världen. Kan man berätta lite om Sverige? Det är väl kanske något med ens egen betydelse i världen. Att det är kul att om de har koll på att vi är inte det landet, det är 300 mil dit. Precis. Eller? Ja, nej, men det är ju viktigt. Man blir ju Du är sårad. lite patriotisk och lite sårad. Ibland går de ihop. Ja, där har vi nog alla men det är varit, tror jag. jag är på många sätt olik rapparen Erik Lundin. Men han har en låt som heter Swedy om att vara andra generationens invandrare, att i Sverige alltid gå runt och känna sig osvensk. Och sen kommer man till liksom det andra hemlandet och de säger, nu är svensken här. Va? Jag? Vad menar du? Jag spelade den för min amerikanska mamma som annars inte liksom är ett stort hiphop-fan. Hon smsar ibland olika textrader till den. Behöver inte SFI och sådana saker. Berättar hon. Okay. Men det tror jag är en universell svensk upplevelse, att när man väl är här, och för att Sverige är ett väldigt tryggt land där man ju kan snacka skit om Sverige liksom, även öppet i medierna, och det är ju en stor lyx. Men när man väl är som halvsvensk eller liksom svensk och något annat i Sverige, då kan man passa på att snacka skit om Sverige. Men sen när man lämnar liksom Sveriges gränser, då är det att försvara. Då är det försvara. Till döden. Så man måste ställa upp på det. Du är författare, du skriver sikt, du skriver andra saker. Och med tiden så riskerar du ju att hamna i en svartvit bild där på Arlanda i ankomsthallen. Welcome to my hometown. Ja, du är från Göteborg så att du riskerar ingen Landvetter. Vad är det för något? Exakt. Jag fick inte undvika frågan nu, eller? Det här har egentligen inte så hemskt mycket med saker att göra, men jag är väldigt irriterad på att de har tagit ner den liksom sista, liksom, vackraste, viktigaste platsen den sista gången ut från Arlanda, precis efter tullen. Var när jag var ung. Kungafamiljen. Den mjukaste makten av alla, den vi alltid har haft. Den viktigaste delen av nationella varumärket. Det finns plats för en de tog bort den. klara bild. Nej, men jag kommer kräva att kungafamiljen kommer upp igen. Att de tar ner Ericsson-reklamen. Det är en skam för Sverige. Sen kan jag tänka mig att ställa upp. Tusen tack, Klara. Tack själv. För att du kom till Sikt-podd. Och tack för att ni har lyssnat. Ladda gärna ner appen. Sprid gärna, likea gärna om ni gillar detta. Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. Om du vill förstå vad som händer bakom rubrikerna är Finansmagasinet för dig. Här hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklaringar om börs, finans, näringsliv och ekonomisk vetenskap från några av Sveriges bästa skribenter. Just nu får du Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.